Vi har sett ett så lustigt spektakel under de senaste veckorna på vänstersidan. Häromdagen presenterade Mona Sahlin och Maria Wetterstrand samarbetet mellan partierna. Alla ska inte med, var budskapet då. En som inte ska med är Lars Ohly, eftersom Vänstern säger nej till utgiftstaket i statsbudgeten. Ohly vill inte ha något tak. Han vill köra nedkabbat genom tillvaron. Nedkabbat ska han ragga väljare nästan utan några som helst hänsyn till ekonomiska restriktioner. Och det där kan ju vara skönt soliga och varma sommardagar, men nu på hösten blir det inte alls lika behagligt. Mona Sahlin är kritisk till att Ohly kör nedkabbat, att han struntar i utgiftstaket. Det blir för henne ett skäl till att inte vilja samarbeta med Lars Ohly. Därför är det inte utan viss förvåning man läser den socialdemokratiska budgeten. För Socialdemokraterna håller sig inte själva under utgiftstaket. Det utgiftstak som riksdagen fattat beslut om i enlighet med det finansiella ramverk som Socialdemokraterna tillsammans med alla andra partier la fast 1997. Socialdemokraterna struntar alltså i sina egna budgetregler, kör huvudet rakt genom sufflett och utgiftstak för 2009. Inte heller det, fru talman, verkar särskilt behagligt inför risken för snålblåst, vinterkyla och hagelstormar. Jag känner inte igen Socialdemokraterna.